Hej, Johanna heter jag. Och du är frisör? Ja. Hårmässan är vi på. Mm. Hur har du tänkt själv med håret? Hur jag har tänkt med mitt hår? Ja. Med det här? Ja. Det här rufset? Ja. Det ska vi inte prata om. Men är det är 80-tal, så att jag känner att jag är ganska inne idag. Är det äkta alltihop? Nej. Gud, vem har äkta på huvudet idag? Ja. Använder du något speciellt shampoo? Joico. Mycket KMS och även Joico, men framförallt K-pack-serien Joico. Mycket bra för skadat hår. Balsam? Ja, gud ja. Inpackning? Ja. Var tredje, var fjärde gång. Ja, så du menar du tvättar håret var tredje dag? Nej, men inpackning måste jag ju köra var tredje, var fjärde gång jag tvättar håret. Hur ofta tvättar du håret? Var femte dag. Det är bra, det tycker vi om. Hårspray? Ja, absolut. Något speciellt? Hårspray? Ja, jag har faktiskt Joico där också, för att den är så vårdande. I hela den här K-pack-serien måste jag ha, för jag har ju trasat sönder mitt hår. Du färgar håret själv också? Ja, det gör vi ju. Ja. Härligt. Om du hade en rakapparat, vem skulle du vilja raka av håret på? Vem jag skulle vilja raka av håret på? Oj! Ja, den frågan var svår. Det finns ju en hel del alltså. Patrik Ekwall tror jag. Ja, härligt.